och Tove är på väg till Lukas. Vi ska hämta lite grejer. Det är så att den vita 245, den står fortfarande kvar hos Lukas. Den har inte åkt på skroten än. Så jag hade tänkt åka dit, för den hade elhissar fram. Så jag hade tänkt plocka dörrarna och se om det går och försöka få över elhissarna till Kerstin. Så ska jag plocka avgassystemet, för det är relativt helt och jag har för mig att det var typ 2,5 tum. Släng på det på Kerstin, för det här är jättetrasigt och jag måste ha helt innan besiktningen. Och sen ska vi ta kylaren också, för Tobes kylare är i pipen i CFA. Så vi ska ta den, för jag tror att det är samma kylare på 240 och 740. Så ska vi kunna fixa Tobes CFA och sen fixa Kerstin lite också. Men först ska vi hämta Lukas, jag tror han är Valnö och vill ha skjuts hem, för det är, som ni ser så regnar det ganska bra ute. Då är vi hemma hos Lukas. Här har ni Ahlgrens bilar, bilen, Baffen. Ja, jag vet inte riktigt vad han har gjort med den. Den är fortfarande lika hög i alla fall. Det sitter ju 9,44 på den här och då blir den jättehög. Jag pratade nyss med Lukas. Tänk om man skulle sätta 9,44 på Kerstin över vintern så att den blir jättehög. Vad tycker ni om det? Kommentera. Ska vi köra 9,44 så de blir skithög, eller ska vi sätta på original 240-fjädrar? Skriv ner i kommentarerna. Men här står ju gamla 245-man och ser ledsen ut. Huva. Kolla här. Ripp. Och jag har faktiskt fått svaret till varför 245 var så jävla pigg. Lukas, vill du berätta för dem varför den här 245 var så jäkla pigg? VX3. Den hade VX3-kam i sig och det visste vi inte ens av. Lukas märkte det när han började riva i motorn. Ja, jag tog hela toppen för jag tänkte liksom, den är väl funka. Ja, men det var en viss... En viss person som krossade en sten med kammen. Ja. Så kammen behöver slipas. Ja. Ja, men nu ska vi plocka lite grejer här. Det är bra, nu fick vi ett tak. Mm. Men kylaren ligger väl typ här. Det lär ju vara samma kylare till 240 och 740. Jag var inne på Biltema och kollade, kylare till 740. Ja. Och då står det att den passar 240, 740, 760 och 940. Ja. Så den borde ju passa. Det är annorlunda på de äldre 70-talarna. Ja. Men den här är 90, den här bilen kom ju ut efter Tobias Epa liksom. Det lär inte passa utan problem. Då testar vi med det. Titta inte där. Jag sa titta inte där. Så här har vi avgassystemet från 245, det ligger och gömmer så här. Så ska lasta in det i Kerstin också. Och sen är det bara framdörrarna kvar där borta. Syns inget bra, men... Ja, nu håller vi på att lossa dörrarna här, för som ni ser det är helhissar här. Då tänkte jag om det lär ju vara samma dörrar. För det är ju fortfarande en 240 liksom. Så då kanske man kan sätta in elhissmekanismen i Kerstin. Då får man elhissar fram. Ja. Det är tyvärr ingen elhissar bak, men det gör inget. Ah, mina fingrar. Så, då har vi tagit lite delar. Vi fick bara plats med en dörr, men det är lika bra. Då kan jag testa om det funkar. Och så tar jag V-listen, slipper jag ta med den andra i onödan om det så att det inte funkar. Men nu ska vi dra och käka någonting. Och sen ska vi byta kylare på Tobis Epa.
Så, nu är jag tillbaks hos Tove. Vi har hämtat kylare, avgassystem som ligger här bak, och så dörren ligger där bak någonstans också. Och sticker rakt upp i taket igen. Men jag ska byta kylan på Toves epa nu, men det spöregnar ute så jag kommer inte ha kameran uppe och filma så mycket. Men det är i alla fall övre kylarslangen där man ansluter den till kylan. Där har liksom anslutningen gått av. Vet inte varför, men den var lite av när vi började termostaten, så Lukas hade bara en ta sig här, så märkte vi det, och sen några dagar efter så bara lossnade slangen och sen fanns ingen kvar att sätta den på. Så ja, men som tur är så har vi en ny och den borde passa. Det ska inte vara någon skillnad. Så vi håller tummarna på att det passar, men jag sätter igång. Vad tycker du om trasiga kylare, Tove? Dåligt. Inte bra. Så jag bytte kylaren där, det var inga problem, den passade perfekt från 240, så nu fungerar epan igen, så det är nice. Men ja, vi hittar inte på så mycket mer, så vi ska bara vara inne. Men jag hoppas ni gillar dagens video, glöm inte att trycka på gilla-knappen, kommentera och prenumerera om ni är nya, så ses vi i nästa video. Imorgon ska vi hitta på roliga saker. Hej.